Hej allihopa. Jag heter alltså Maria Arnholm och är jämställdhetsminister sedan 1,5 år. Ja, inte ens riktigt det. Lite drygt 1 år. Och jag är så glad att jag får komma hit och träffa er idag. Inför Almedalsveckan förra året så fick jag den här boken Genusyrsel och normuppror. I många inspirerande tankar i den, men en har fastnat särskilt hos mig. Och några av er har läst den, alla kanske inte har hunnit igen. Så jag vill gärna berätta lite om hur berörd jag blev av Åsa Mobergs kapitel om Florence Nightingale. Hon har ju skrivit ett kapitel där hon på ett väldigt levande sätt beskriver Nightingale och hur den kvinnliga könsrollen förföljer henne in i döden och in i historiebeskrivningen. Idag beskrivs Nightingale ofta som en självuppoffrande kvinna som såg sjuksköterskeyrket som ett kall. Som en kvinna som offrade sitt liv för att med sin lampa lysa upp de skräckfyllda korridorerna på sjukhusen där de sårade soldaterna vårdades. Hennes smeknamn, det vet ju vi, har blivit The Lady with the Lamp, alltså damen med lampan. Men det är ju helt fel. Jag skulle istället vilja kalla henne The Lady with the Guts, damen med pondus. Florence Nightingale var en kvinna som kämpade för att sjukvårdsarbete var något som skulle utföras av utbildade och välavlönade kvinnor. Sjuksköterskeyrket som hon skapade var för henne en möjlighet att skapa arbetstillfällen för fattiga kvinnor som sökte en anständig försörjning. Florence Nightingale uppfann cirkeldiagrammet, styrde upp verksamheten på sjukhusen och såg till så att allt dokumenterades med minutiös precision. Med sitt tydliga ledarskap är hon en pionjär och en förebild. Med sin klarsynta syn på hur arbetskraft bör belönas var hon också före sin tid. Redan 1869 skrev hon: "It is always cheaper to pay labor its full value. Labor underpaid is always more expensive." Alltså, det är hon värd en applåd för, eller hur? Det är billigare att betala det något kostar. Underbetald arbetskraft blir alltid dyrare. Och det sammanfattar också den debatt som vi har idag kring lönerna i de kvinnodominerade yrkena, där vårdyrkena bara är några. Vi måste betala det fulla värdet av vad vi får. Att ha låga löner i några av våra allra viktigaste yrken är något som vi kommer att få betala dyrt för. Men hennes livsverk till trots så är det inte den Florence Nightingale som fastnat i historiebeskrivningen. Istället har historien förts vidare en självuppoffrande kvinna som är öm och mjuk. Men den bilden ska vi inte acceptera. Inte heller ska vi acceptera att anställda inom vården är underbetalda och arbetet undervärderat. För att Florence Nightingale har rätt, det ser vi i sjukskrivningstalen, i förtidspensioneringarna, i de utbrända kvinnorna och i många deltidsanställningar. I viss mån är de alla symptom för en arbetsmarknad som inte fungerar så bra som den skulle kunna göra. Det är symptom på att vi som arbetsgivare har misslyckats med att skapa hållbara arbetsplatser av hög kvalitet. Och jag vet att när jag står här inför er så är det lätt så att jag låter som en fackföreningsledare. Det är jag ju inte. Utan jag representerar ju arbetsgivarna och det ansvar som vi måste vara beredda att ta och uttala att vi har inte lyckats tillräckligt bra med att tillhandahålla dem. Den här bilden bekräftats också i den allra senaste undersökningen som vi från regeringen har beställt från Arbetsmiljöverket och som Ekot berättade om i morse. Till och med Arbetsmiljöverkets projektledare säger i inslaget att han är förvånad över hur extremt olika arbetsförhållanden är när man jämför den kvinnligt dominerade hemtjänsten och den manligt dominerade tekniska förvaltningen.
Tydligare kan inte vårt ansvar i detta bli. Om en utomjording kom till jorden och skulle gissa vilka som hade högst löner, tror inte jag att hen skulle sätta en datatekniker över en barnmorska eller en sjuksköterska. Jag tror inte heller att hen skulle känna det självklart att en lärare hade en lägre lön än en civilekonom. Utomjordingen skulle nog inte heller, om hen kände till jordens könsstereotyper, se det som självklart att vården skulle vara kvinnornas domän. Att arbeta i vården kräver ofta starka ledaregenskaper, snabba beslut, stresstålighet, kunskap och flexibilitet. Det är nästan så långt bort man kan komma från den kvinnliga könsstereotypen av mysighet och fluffighet. När jag hör att kvinnor inte har de fysiska förutsättningarna för att bli brandmän undrar jag stilla hur de då kan vara sjuksköterskor och jobba inom vården med de tunga lyften och de långa arbetsdagarna. Det finns ingen rationalitet i varför kvinnoyrken ska ha lägre status eller lägre lön än andra yrken. Det finns inget annat än våra egna irrationella värderingar om vad som är manligt och kvinnligt. Det är ett slags ofrivilligt konstruerad arvsynd vi bär på, skulle man kunna säga. Att vi hur vi än har kämpat sedan Florence Nightingales tid så har vi fortfarande långt kvar. När jag blev utnämnd till jämställdhetsminister valde jag att fokusera på lönefrågan och bestämde mig för att det var min viktigaste fråga. Det var det rätt många som sa, men hörru Maria, det där är ett kamikatsuppdrag. För det första så har du bara i första i alla fall 18 månader på dig. Att man dessutom som politiker ska utnämna ett så komplext problem till sin högsta prioritet, det är nästan omöjligt. Löneskillnaderna mellan män och kvinnor har ju legat i princip stilla de senaste 3 decennierna, helt oavsett vilka som har suttit vid makten. Men för mig kan det aldrig vara ett argument att låta bli att försöka. Politik måste, tycker jag, handla om att angripa och försöka ge sig på de mest uppenbara orättvisorna, att försöka göra någonting åt det. Och sen måste jag lita på att om jag drar igång det här och försöker jobba med det, så är det många andra som också vill göra det, och att vi tillsammans får bli bedömda över hur vi lyckas med en väldigt svår uppgift. Om man som jag tror att de låga lönerna i kvinnodominerade yrken är ett resultat av djupare strukturer där det som kvinnor gör helt enkelt värderas lägre, är det mer fokus som behövs på de här frågorna och inte mindre. Om man som jag tror att det är det ojämställda föräldraskapet och den ojämlika fördelningen av det obetalda arbetet som ligger till grund för löneskillnaderna, då är det en mer jämställd föräldraförsäkring som behövs, inte status quo. Om man som jag erkänner att det är vi politiker som bär en del av skulden för att vi betalat för lite för det arbete som utförs i vården, skolan och omsorgen, då är det jag som politiker som behöver påtala det. Inte vända bort ansiktet och peka på någon annan. Och om man som jag ser att det fortfarande förekommer diskriminering på arbetsplatsen, då är det min skyldighet att verka för vassare lönekartläggningar och en diskrimineringslagstiftning som fungerar. Det är klart att jag kan göra något åt löneskillnader mellan män och kvinnor. Däremot är det inte säkert att det går snabbt eller är enkelt. Men det är en annan diskussion. Det viktigaste är att fokusera på den här frågan och att jobba framåt. För när vi tittar på hur det ser ut idag så måste vi fortsätta. För med pengar kommer makt och självständighet. Utan pengar är vi hänvisade till den eller de som väljer att försörja oss. Utan egna pengar kommer vi inte att kunna fatta egna beslut och leva våra liv som vi själva vill. Kopplat till lönefrågan finns också en annan väldigt viktig fråga, den om kvinnors pensioner. När det kommer till tjänstepensionen har AMF räknat ut att den genomsnittliga löneskillnaden på 14% som finns mellan arbetande män och kvinnor blir över dubbelt så stor när de går i pension. Men det är inte bara löneskillnaden som är problemet, utan också antalet arbetade timmar som naturligtvis ytterligare förstärker den här skillnaden.
Jag ska ta ett litet exempel, även om det är krävande av mig att stå och prata siffror utan att visa dem på något annat sätt. Men om en kvinna börjar arbeta när hon är 21 år och får en ingångslön på 20 000. Om hon sen får barn när hon är 25 och jobbar halvtid under den tid hennes barn bor hemma, alltså i ungefär 20 år, förlorar hon varje år 12 800 kronor i avtalspension. Det är enorma summor kvinnor går miste om för att få familjens livspussel att gå ihop. Och det här är också då bara räknat på avtalspensionen och inte på resten. Och det här är ju ingen hypotetisk person. Vi känner ju henne allihopa. Några av er sitter här. Om vi ser på hur det ser ut med deltiden i den yrkeskategori där ingångslönerna kan ligga runt 20 000 kronor bland de anställda i kommun och landsting, så arbetar många deltid. I kommunerna rör det sig om inte mindre än 37% av alla kvinnor. Och det är 37% av alla kvinnor bara i kommunal sektor som kommer att kunna röra sig med betydligt mindre pengar som pensionärer än vad de gjorde som arbetande. För mig är det också självklart att konstatera att all denna deltid inte är frivillig. Vissa får inte fler timmar av sin arbetsgivare. Andra är sjukskrivna och orkar inte jobba mer. Så många som 100 000 svenskar arbetar dessutom deltid för att de tar hand om en närstående. Vi har ett pensionssystem som är byggt för en rättvis värld, men vi lever i en orättvis värld. Det är ett problem som jag menar att vi måste lösa. Den ofrivilliga deltiden blir därför en fråga som är större än bara tiden som kvinnor och män arbetar. Det är av största vikt att alla som är anställda i offentlig sektor erbjuds att arbeta heltid. Och fler måste innan det är för sent förstå länken mellan arbetstid och pension. Innan jag släpper ordet fritt för alla era frågor så vill jag bara passa på att ta upp en annan sak som också är väldigt, väldigt viktigt när vi engagerade människor träffas så här några veckor före den 25 maj. Jag har tre uppmaningar till er med anledning av Europaparlamentsvalet. Det första är att ni måste gå och rösta allihopa och ta med era vänner och familjer. Den andra uppmaningen är att ni ska rösta på en demokrat. Vi står inför ett Europa där de högerextrema kan ha en egen partigrupp om bara ett par veckor. Det vore helt fruktansvärt. Den tredje uppmaningen tror jag ligger många av er varmt om hjärtat, och det är att rösta på ett parti som tar tydlig ställning för sexuell och reproduktiv hälsa och rättigheter. SRH. Tidigare i år blev en icke-bindande resolution om rätten till SRHR utbuad av parlamentsledamöterna. Den handlade inte om att göra SRHR till en europeisk kompetens. Det var bara en rekommendation till medlemsländerna om exempelvis sexualundervisning i skolor, om att medlemsstater bör erbjuda säker och laglig abort till kvinnor. Den europeiska antiabortkampanjen One of Us har samlat ihop över 1 miljon signaturer för att EU ska ändra sin politik. Eftersom abort inte är en europeisk kompetens spetsar de bland annat in sig på biståndspolitiken och lobbar för att europeiska biståndspengar ska kunna gå till abort i mottagarländerna där kvinnor ofta är extra utsatta. Så gå och rösta den 25 maj och rösta för demokrati och för kvinnors rätt till sina egna kroppar. Tack så här långt. Hej. Hej 110. Jag måste spontant säga att du inte enbart har ett otroligt vackert namn. Du kan på ett otroligt bra sätt prata också. Och när du sa dina varma ord, jag fick faktiskt en känsla i mig att jag ville så gärna komma fram och krama dig.
den här samhörigheten som jag känner inom mig gentemot dig som talare och minister, kära minister, för mig att ställa en kort fråga, och jag förväntar mig ett kort svar. Du har valet att säga ingenting heller. Den förlorans du pratade om sedan många, många år tillbaka i tiden är död. Även om hennes sätt och hennes själ går vidare genom arvtagarna, vi här. Från den stund som ett barn föds, även innan dess, vi sjuksköterskor, barnmorskor, vi medlemmar i vårdförbundet står sida vid dennes mamma. Vi följer befolkningen från den stund de föds ända i graven. Och ofta för det mesta är kvinnor, familjer, många gånger barn, ibland ensamförälder. Vi har också kostnader att leva. Vi också har huslån etc. och så. Har du som minister, nu kommer min fråga. Har du som minister, i alla fall under de senaste 1,5 åren, någon gång i regeringssammanhangen, slagit med knuten näve på bordet eller åtminstone höjt rösten och sagt att för jämställdhetens skull ska nu lönerna för dessa kvinnor som starkt påminner om Florence Nightingales ska starkt höjas, inte med några procent eller 100 lappar, utan där handlar om först och främst om 1,000 lappar. Har du någonsin under det 1,5 åren har du gjort det? Tack. Tack. Ja, det har jag. Jag ska svara kortare än du frågade, men lite får jag säga. På regeringssammanträde så pratar man inte så ofta, kan man säga. Utan man diskuterar lite allmänna läget, men man begär ibland på allmän beredning en punkt som man ska få prata för de andra. Och jag har gjort det en gång, och då har jag pratat rätt länge om regeringens och jämställdhetsarbete och vad som behöver göras framåt. Och då är detta en fråga som jag har lyft. Men som du vet så är det inte regeringen som bestämmer det. Utan det jag framför allt gör, där jag kan säga ja, det är att jag alltid när jag är ute och träffar landstingspolitiker av alla färger, chefstjänstemän av alla färger, säger att detta är ett ansvar som de måste se till att sköta. Och då tror jag att en viktig sak att göra är att höja löner där så mycket det är möjligt, men att också våga titta på hur lönekonstruktionerna ser ut. Att vara mer modiga, för en arbetsgivare måste vara modig och våga ha mer karriärtjänster, mera inslag av, förutom höjda grundlöner, också våga implementera löner som kan höjas, där man kan tjäna mer när man har arbetat längre eller gör särskilda insatser. Och båda de två sakerna trycker jag på. Och sen måste jag bara få säga att det är en grundplatta i mitt feministiska engagemang. Det är att jämställdhet, om vi ska komma längre, kräver resurser. Och jag kan inte vara helt ointresserad av hur de resurserna skapas. Och då är jag glad att leva i ett land med en tillväxt på 3% efter den längsta och djupaste lågkonjunkturen. Så det menar jag också är en viktig insats som regeringen har bidragit till, vill jag gärna säga. Tack. Vi kan ta en kram om du går, ställer den där ute sen, så kan vi ta när jag går. Hej, Hanna Rönnell heter jag. Du pratade en del om det här med deltid och rätten till heltid. Och att många kvinnor inom vård och omsorg väljer att av olika anledningar jobba deltid. Eller inte ges möjlighet till någonting annat. Min bild är att en stor del av den problematiken handlar om att det man gör på jobbet gör att man inte orkar mer än deltid. Alltså arbetsmiljön, arbetsbelastningen är alldeles för hög.
Och det betraktas, uppfattar jag ofta, som att det, då har man valt själv att jobba deltid. För mig är inte det ett val. Man blir tvingad till deltid för att man inte orkar heltid. Hur ser du på det? Arbetsmiljöaspekterna inom vård och omsorg. Jag tror att du har helt rätt i det. Jag tror att arbetsmiljön och omständigheterna som ni och andra i vårdyrkena jobbar inom är en väl så viktig faktor. Och eftersom jag försöker i rimlig mån också vara realistisk och fundera över om jag vill göra det bättre för alla kvinnor som jobbar i vården, så kommer jag inte på kort sikt att kunna höja lönerna jättemycket för alla. Då, och det säger jag också till alla, så vill jag satsa på de som är utbildade. Jag vill satsa på sjuksköterskorna, på specialistsjuksköterskorna. Men jag vill för alla kvinnor, både er men också de väldigt många undersköterskor och andra som jobbar i vården och omsorg, satsa på arbetsmiljön. För jag tror att det är det allra viktigaste. Att erbjuda, precis som Arbetsmiljöverket visar, att vi har så mycket sämre villkor i vår egen sektor, i den kommunala sektorn, för i de manliga yrkena än i de kvinnliga. Och det måste vi göra någonting åt. Och då, om jag har begränsade resurser, så är det verkligen det jag vill göra något åt. Och då, jag inser att önskad arbetstid blir en chimär om man inte orkar jobba. Så jag tycker helt enkelt att du har helt rätt i det. Hej, Daniel Larsson heter jag. Jag är styrelseledamot för Vårdförbundet student. Du pratar om kvinnoyrken och det är ju rätt. Men vi är ju också män som jobbar inom vården. Jag har en fråga. Jag undrar, hur jobbar ni med frågan maskulinitet, femininitet, utifrån att det är ju som så att omvårdnad som innefattar bland annat tröst, medlidande, empati, det är ofta kopplat till någonting feminint. Medan maskulint är någonting helt annat. Och det är ju fel. För att det finns ju ingen genusstämpel på empati och omvårdnad. Det borde ha ett värde. Punkt. Och då undrar jag, jobbar ni med det? Eller inte? Tack för en mycket viktig fråga. Det där är ju, det formulerar en liten aspekt på det som är det kanske det allra viktigaste långsiktiga uppdraget som jag tycker att jag har. Och det handlar om ett normkritiskt tänkande för att på sikt göra oss alla till individer snarare än kön. Och det börjar, ja, så tidigt det går. Och det tidigaste vi har så förfogar som politiker, det är förskolan. Jag är lämpligt nog också förskoleminister. Och att jobba med medveten genuspedagogik och hög kunskap om detta i förskola och genom hela skolan tror jag är en sån där grundläggande långsikt. Vi kan inte nöja oss med det, för vi behöver göra saker snabbare. Men jag tror att det är en jätteviktig fråga. Och då är det här med maskulinitet och mansnormen väldigt... Det är ett lite nytt område, så vi har pratat om feminism och feminitet och kvinnors rättigheter rätt länge. Men för första gången tror jag någonsin i världen så har vi i Sverige just fått ett uppdrag och tagit emot en utredning som handlar om män och jämställdhet. Och är man intresserad av de frågorna, den kom för en månad sedan ungefär, 500 oerhört intressanta sidor där den kunskap som finns och det som görs så här långt finns sammanfattad. Jag tror att det finns ännu mycket mer man kan göra, men jag vill ändå nämna de 250 miljoner som har gått till sådana här jämställdhetsintegreringsprojekt runt om i Sveriges kommuner och landsting som handlar om att sprida den här kunskapen och det här synsättet. Jag var till exempel igår i Gnesta där man har jobbat på det viset både i förskolan och ända upp i det som är kanske allra svårast, högstadiet, där man på olika sätt jobbar med killnormer och tjejnormer för att närma sig det du beskriver. Avslutningsvis så har jag också varit i Skövde där de faktiskt är väldigt duktiga att jobba med det här. Också gymnasieskolan har ett vård- och omsorgsprogram med 30% killar. Inte för att man... Ja,
Jag undrar, hur har ni gjort? Ja, de har satsat på kvalitet. Det är en så otroligt bra utbildning att, många väljer den som vill bli läkare till exempel, fast de måste komplettera sen för att den har så hög kvalitet, så bra lärare, så bra praktik och så hög status helt enkelt. Och det tror jag är, liksom det är en väg för att få fler män, att få fler kvinnor och att höja statusen på hela yrket. Så det är ingen lätt fråga, men jag tror att det är den avgörande frågan. Hej, Camilla från Halland. Jag har en fråga. För utmaningar råder ju ingen brist på, kan man väl säga, i den här frågan. Men jag tänker, vad har du för kortsiktiga... Jag tycker det är jättejobbigt att jag inte tittar på det. Så kan du... Ja, nej, det kommer från någonstans i rummet. Där, tack. Att det inte finns utmaningar, det kan vi ju ta bort. För det finns det ju. Men jag tänker, vad har du för kortsiktiga strategier? Vad har du framför dig som du vill göra nu? Och vad har du för några mål långsiktigt? De är jag nyfiken på. Tack. Kortsiktiga åtgärder som jag vill jobba med. Det är lönekartläggningar, vet ni. Det är en sån där, det är en av de aktiva åtgärderna som finns i jämställdhets, eller det som nu heter diskrimineringslagen. Och när alliansregeringen tillträdde så minskade man, det skulle vara varje år och nu har vi ändrat så att det blev var tredje år. Och det var inte för att vara dum, utan det var för att man tänkte att det skulle bli bättre för företagen och enklare för de mindre företagen. Jag tror att det var ett dumt beslut. Jag tror att lönekartläggning är den aktiva åtgärd som vi faktiskt vet fungerar. Vi ska ta emot en utredning nu i juni om detta, men det står högt på min agenda att se till att det blir lönekartläggning varje år igen. Högt på min agenda, det tror jag det är en bra grej. En annan grej är att få en tredje öronmärkt månad i föräldraförsäkringen. För jag tror att det obetalda arbetet och hur det fördelas är en väldigt avgörande faktor för hur det ser ut. En tredje konkret åtgärd. Jag är inte beredd att lagstifta om lätt och heltid. För det är för många arbeten som inte skulle komma till stånd, och det är för många små företag och nyuppstartade entreprenörer som inte skulle våga anställa någon. Jag tror att det priset är för högt, men att vi däremot från den offentliga sidan på ett sätt ska ta ett ännu större och tydligare ansvar i att erbjuda rätten till heltid. Det är tre konkreta saker som jag vill jobba för. Hej, Monica från Skåne. Jag reagerar på det du pratade om, genus. Du nämnde vissa kommuner och så. Jag är förutom att vara specialist sjuksköterska och vårdförbundare, så jag är mamma till 4 barn. Och jag har i alla år i skola och i förskola tjatat om genus. I den kommun jag kommer ifrån, till och med en universitetsstad, så pratas det aldrig om det. För det verkar vara frivilligt för skolan att välja det. Och jag tycker det är så synd, för att ska vi ändra någonting, ska det inte ta 175 år tills vi är jämställda när det gäller vabba och så, som det påstås, så måste det på något sätt tvingas in i skolans värld också. Det kan inte räcka att jag till mina 4 söner jämt tjatar, de säger att jag, mina tonåringar tjatar om att jag är som feminist. Alltså det räcker inte. De måste höra detta i skolan också, de måste höra det redan på förskolan. Och så är det inte idag, för det verkar vara frivilligt för kommunerna, och det tycker inte jag är okej. Jag tycker att man måste göra mer. Jag håller med dig, och det är dessutom så att det inte är frivilligt, och därför är det ännu värre. För det är inskrivet i alla styrdokument att det här ska... Och det nu, sen alldeles nyligen är det också till och med inskrivet i lärare, när man formulerar vad som ingår i att när man blir lärare. Så att när man är färdigutbildad lärare så ska man kunna de här frågorna. Så att det handlar snarare om att vi måste bli bättre på att från Skolverket tala om och från Skolinspektionen kolla detta. Och det är en sån där sak som jag har tänkt, om jag blir återvald och får möjlighet att fortsätta bestämma om det här, så är det något som man nästa mandatperiod måste intensifiera. För det är klart att jag har besökt 25 förskolor det här året. 20 av dem har varit fantastiskt duktiga på genus. Men det är klart att jag besöker ju inte ett representativt urval. Så att det är klart att jag är helt övertygad om att det finns mer att göra. Hej, Dennis heter jag. Förälder till 2 barn. Och undrar en fråga som egentligen bygger vidare ett viktigt genusperspektiv som man inte får glömma. Färre och färre pojkar klarar idag skolan med godkända betyg. Och färre killar söker vidare till högre studier.
Och ska vi nå ett jämställt samhälle med ett ur ett genusperspektiv så måste ju både så måste det gälla ur många olika perspektiv även detta. Hur jobbar man vidare på denna frågan? Jag har prioriterat tre frågor som jag vill fokusera på. Den första och viktigaste är lönerna, den har jag redan pratat om. Den andra är mäns våld mot kvinnor och den tredje handlar om pojkars kunskapsresultat. För att det är också viktigt att manifestera att jämställdhet handlar om att bägge könen ska ha goda förutsättningar eller att inget kön ska komma till korta. Och den där skillnaden mellan pojkar och flickor i kunskapsresultat har alltid funnits, speciellt i tidiga år. Det har jag lärt mig av Martin Ingvar, att det är 8-11 månaders skillnad mellan pojkar och flickors biologiska utveckling av hjärnan när de börjar skolan. Men istället för att det där gapet som tidigare går ihop så har det nu fortsätter att vidgas. Och det är nästan 30% av killar som är 15 år idag kan inte läsa. De kan naturligtvis ha knäckt koden men de förstår inte en enklare text. De förstår inte vad de läser. Och det är klart att då klarar de inte en utbildning. Då får de ingen jobb. Och killar, män som inte har jobb får sällan familjer. Och blir inte samhälls. Alltså det är verkligen en väldigt, väldigt viktig fråga hur vi ska gå vidare med det. Jag har försökt förstå vad är det beror på. Det är klart att det finns olika uppfattningar om det. Men rätt enstämmig bedömning är att pojkar, speciellt när de är yngre, behöver mer än flickor tydlighet och krav. De behöver närvarande lärare. De behöver tidiga kontroller för att man ska hitta när de inte kan. De behöver specialpedagoger som kan hjälpa dem som inte, så att man kan verkligen säkerställa att alla när man lämnar lågstadiet kan läsa och räkna och skriva ordentligt. Så därför tror jag att den omorientering som nu sker utav svensk skolpolitik kommer att gynna alla, men inte minst pojkar. Sen så finns det naturligtvis många andra saker också. I Gnesta som jag besökte igår, där har de i högstadiet koncentrerat sig på killnormer och tjejnormer. Där det inte bara är killar som har jobbiga normer att bära på. Tjejer, statusjakt, stress som de ju bär med sig i yrkeslivet och sitt vidare liv. Men bland många killar i den där så finns det en icke-pluggkultur, kallar de det. Och att de har väldigt framgångsrikt i Gnesta på några år skapat resultat genom att angripa de här två olika normerna, symptomen, sex och samlingsundervisning och lite annat. Så att på två års sikt så har killarna kommit i kapp, alltså inte kommit i kapp men närmat sig tjejernas betyg. Så att, det tyckte jag var lite hoppfullt också, för det är inte allting behöver vi inte vänta på nästa generation, utan det finns saker att göra. Men då är det klart att då måste skolorna också göra och arbeta på det viset. Jag är ute och pratar jättemycket jämställdhet, det förstår ni. Och jag träffar också mycket chefer, näringslivsledare, arbetsgivare. Och de ställer också sådana krav. Alltså det är inte längre så att det här är en fråga som vi är några stycken som pratar om, några fackförbund och några politiker. Utan väldigt många i näringslivet bland arbetsgivarna efterfrågar både en individualiserad föräldraförsäkring. Och ni måste ta ert ansvar och börja i förskola och skola. Så att jag tror att vi ser många tecken idag på att de här frågorna är på väg att lämna ett område för några specialintresserade och bli breda och viktiga frågor. Det var ett väldigt långt svar på din fråga. Men jag tänker att det nästan kanske kan få bli en liten avslutning också, för jag ska vidare på nästa möte. Som minister så har man väl jättemycket att göra, eller hur? Det har. Boken får du gärna ta med dig. Ett stort tack till Maria Arnholm för att hon tog sig tid att komma till vår kongress. Tack så jättemycket.